Varför är det här viben i varje TikTok-valintervju om SD? Nu jävlar blir det views, nu blir jag känd, viral, here I come. Hej, SD. Tja. Om ni fick bestämma, vad hade ni förändrat i samhället? Oj, det var en stor fråga. Men generellt sett, vi vill ha bättre sjukvård, bättre skola, mer poliser, det ska vara tryggare. Det ska vara bättre land helt enkelt, som sossarna har förstört under väldigt många år. Okej, och vems fel är det? Oj, som jag sa, det är både tidigare vänster- och högerregeringars ansvar att landet ser ut som det gör idag. Vad tycker du om invandrare då? Vad menar du? Jag tycker om dem, antar jag, så länge de sköter sig och bidrar till samhället. Jag tycker inte man ska hata invandrare. Tycker inte jag heller. Jo, det tycker du visst. Micke, stäng av kameran, det här blir skitdåligt klipp.